Hej, välkommen till Börslunch på EFN.se. Ja, fyra gånger per år då smäller det. Då kommer bankernas konjunkturprognoser. Men ingen levereras av en så stilig man som Handelsbankens chefsekonom. Välkommen, Jan Häggström. Kul att ha dig här. Tack. Titeln på er senaste rapport är Immigration, en utmaning för Europa. Det är mångt och mycket en global konjunkturprognos, givetvis, men mycket fokus är på Sverige. Varför det? Därför vi har en jätteutmaning nu. Vi får en mycket, mycket större invandring än någonsin tidigare. Och vår arbetsmarknad passar inte riktigt bra för det. Den kan inte ta hand om den invandring vi har haft redan. Och det här växer väldigt mycket. Och här skiljer sig Europa väldigt mycket från exempelvis USA som har klarat en stor invandring utan stora problem. Och Sverige råkar vara bland de sämsta i Europa-ligan dessutom. Vi kan väl titta på en graf på just det du pratar om, hur dåligt Sverige är. Här har vi alltså skillnad i arbetslöshet efter medborgarskap. Och Sverige är den orangea grafen, eller den orangea kurvan. Och inom EU så ligger de alltså mycket, mycket bättre till. Och Tyskland ligger väldigt bra till. Hur kan man motverka det här? Jag tror att man måste motverka det med reformer på arbetsmarknaden. Och jag tror man kan lära sig väldigt mycket av vad Tyskland gjorde. Man kan dra en parallell med de problem som Tyskland stod i för 10 år sedan och som egentligen kom sig av det som hände för 25 år sedan, nämligen den tyska återföreningen. Det visade sig att det var väldigt svårt att integrera den östtyska arbetskraften. Arbetslösheten blev skyhög i Östtyskland samtidigt som man låg i Tyskland. Det här gapet bara ökade. Det tog 15 år innan man kom på lösningen. Och lösningen var att reformera arbetsmarknaden i grunden. Att tillåta betydligt lägre lägsta löner. Men samtidigt med det så reformerade man också socialförsäkringssystemet. Man sänkte A-kassan väldigt mycket. För att annars hade risken varit stor att det fanns möjlighet att anställa folk till låga löner. Men det var ganska många arbetslösa som hade en hög ersättningsnivå. Och det här har gjort då, eller gjorde då att gapet mellan östtysk och västtysk arbetslöshet sjönk dramatiskt. Men det är också det som har gjort att man har lättare att ta emot nya invandrare kan man säga. Alltså utomeuropeiska invandrare till exempel som kommer till Tyskland har mycket lättare att få jobb än utomeuropeiska invandrare som kommer till Sverige. Så vi är helt enkelt inte mer rasistiska i Sverige utan vi har en icke-reformerad än så länge arbetsmarknad. Mm. Det behövs strukturella reformer. Mm. Men det har man ju pratat om i väldigt många år och det verkar aldrig riktigt som att det händer. Hur navigerar till exempel Riksbanken i ett sånt här läge? Det blir väldigt jobbigt för Riksbanken för att det som händer nu blir ju ett tillskott till efterfrågan, ökad efterfrågan på bostäder, alla möjliga konsumtionsvaror och sånt där som höjer inflationstrycket och det höjer efterfrågan på arbetskraft. Det är framför allt då på inrikesfödda. För inrikesfödda har vi redan högkonjunktur på arbetsmarknaden. Mm. Arbetslösheten är snart lika låg som på toppen på förra högkonjunkturen. Så vi har en överhettning på en del av arbetsmarknaden och den kommer att tillta nu de närmaste åren med högre löneökningar och högre inflation som följd. Det är det som Riksbanken måste fokusera på. De kan inte lösa problemet med att vi har en uppgång i den strukturella arbetslösheten. För det handlar mycket mer om vilka lönestrukturer vi har. Har vi låglönejobb eller inte? Kan vi skapa utbildningsinsatser för att höja utbildningsnivån på någon som kommer hit? Och sånt? Det är inte Riksbankens jobb. Utan det kommer en inflationsimpuls här av den stora invandringen. Riksbanken borde höja räntan. När tror du att de tar tag i det? Jag tror att det blir väldigt tydligt här under loppet av nästa år. Vi är egentligen redan inne i en överhettning på arbetsmarknaden nu i höst och vi har haft en uppgång i löneökningstakten redan nu. Därför ska man inte vara så orolig för avtalsrörelsen. Jag tror Riksbanken kanske vill invänta avtalsrörelsen då, men det kommer att bli allt tydligare under loppet av nästa år att löneökningarna kommer inte att vara för låga för inflationen. Och inflationen är ju redan på väg upp. Så jag tror att Riksbanken gradvis svänger då. Kanske redan någon gång under våren att vi får höra lite andra signaler. De kommer också börja blicka lite mer framåt då därför att det är uppenbart vilken riktning vi är på väg. Och de kommer släppa fokus på kronan och de kommer också att lägga om sina prognoser för reporäntorna. Första höjningen kommer inte långt in i 2017. Det är väldigt sannolikt att den kommer redan nästa höst. Men finns det inte en risk då att de hamnar fel i gångarna här när de höjer tidigare än väntat med tanke på de långsiktiga strukturella utmaningar vi står inför? Problemet är att egentligen för Riksbanken man ligger fel. Vi ligger fel i tajmingen relativt ECB. ECB har ju att hantera då skyhög arbetslöshet i många områden i euroområdet då. Och press neråt på löner. Men vi har press uppåt på löner därför att vi har låg arbetslöshet. Och Riksbanken kan inte
komma ur det här på något annat sätt än att låta räntan helt enkelt bli högre. Det gäller att balansera det naturligtvis, för att det kommer också innebära en press uppåt på kronan. Jag tror vi får räkna med, men det är också någonting som finns i Riksbankens scenario redan idag. Man räknar med att kronan ska kunna stärkas gradvis och man ändå ligger kvar på inflationsmålet de kommande åren. En annan centralbank som är betydligt närmare att höja räntan, det är ju Fed. Mm. I nästa vecka så får vi se vad som händer. Just nu så tror man 87% enligt Fedwatch på en räntehöjning. Vad tror du? Nej, jag tror de höjer. Ja. Ja. Allting är på plats för en höjning. Allting är på plats. Ja. Men samtidigt så skriver ni i rapporten att ni väntar er att den amerikanska tillväxten kommer att försvagas under de kommande åren. Hur kommer då ekonomin kunna motta en räntehöjning i ett sånt läge? Man klarar räntehöjningen just nu, kan man säga. Och egentligen är USA och Sverige i samma läge. Det är en begynnande överhettning på amerikanska arbetsmarknaden också. Och anledningen till att Fed höjer är att förhindra att det blir en allvarlig överhettning på arbetsmarknaden. Men att arbetsmarknaden blir överhettad betyder också att vi är i slutskedet på konjunkturuppgången. Den kan hålla på i flera år till. Den kommer framförallt att drivas av konsumtion i USA, för det blir väldigt bra för hushållen med stark arbetsmarknad och accelererande löner. Men det blir inte så bra för företagen, och speciellt inte för exportindustrin. För att eftersom Fed är ganska ensamma nu om att strama åt politiken, så blir det ju det, har redan lett till en ganska kraftig dollaruppgång. Så att industri... Vi har faktiskt en graf som illustrerar det. För just den här, det är en annan utmaning just med dollar. Det är den här grafen som kommer från er rapport. Stark dollar slår mot tillverkningsindustrin, ISM. Riskerar inte det här att hämma tillväxten ytterligare då? Det gör det. Och det betyder att drivkrafterna för amerikansk konjunktur kommer inte längre att vara export och industri. Det kommer att dämpas, utan drivkraften blir konsumtion. Det här kommer jag påminna nog till exempel om hur det såg ut för i slutet på 90-talet när vi fick en väldigt stark dollar. Då var det inte heller industrin som drev ekonomin, utan det var konsumtionsdrivet. Om vi går till nästa region, Europa. Den kanske ligger någonstans mellan Sverige och USA. Vi har en graf som visar hur räntehöjning i USA bara kommit närmare och närmare. Vi är snart där, medan för ECBs del så har förväntningarna gått åt helt andra hållet. Det var ju ett väldigt snabbt omställ där när man faktiskt trodde att snart kommer en räntehöjning från ECB. Men nu så skjuter man den bara längre och längre på framtiden. Vad är det som har hänt här egentligen? Det som hände i våras, det var att optimismen steg i Europa. Men det hängde väldigt mycket ihop med att euron föll kraftigt. Men sen följer en massa andra valutor också, och euron steg faktiskt mot dollarn. Så att den här lättnaden, ska jag säga, stimulansen för Europa som kom av en svagare euro, den försvann helt plötsligt. Och då förstod folk att det var inte alls dags att höja räntor än så länge. Och det här har bara tilltagit. Data under hösten har ju pekat på att exempelvis tysk exportindustrin går inte alls speciellt bra längre. Och det talar ju inte alls för att ECB snart ska höja räntan, utan nu ligger det ungefär 3 år framåt i tiden igen då, förväntningarna på första ECB-höjningen. Samtidigt blev marknaden besviken här om veckan när Draghi var ute och pratade. Man tyckte inte att han tog i när det gäller expansiv penningpolitik. Men du tror ändå att det kommer rulla på från hans sida? Jag tror det. Speciellt med tanke på den reaktion som har varit här, att euron gick åt fel håll. Jag tror euron måste ner ytterligare 10-15% för att vi ska verkligen få fart på Europas ekonomi. Och det handlar både om att man ska få bättre fart på exporten, men framför allt vad Europa behöver är vinstökningar. Vi har inte haft några vinstökningar i Europa på 5 år. Och det är den stora skillnaden mellan USA och Europa. USA har haft en fantastisk vinstmaskin och det har genererat mycket jobb och investeringar. Och problemet är i Europa att vi har inte haft någon investeringsuppgång förutom i Tyskland. Och vi har inte heller skapat tillräckligt mycket jobb för att få ner arbetslösheten. Så att det behövs en euroförsvagning. Och Draghi kommer att se till att vi får det. Och med hjälp av USA som höjer räntan. Ja. Lite, det är ungefär samma sak som vi sa inför 2015. Precis. Ska vi titta lite på Kina också innan vi avrundar? Marknaderna skakade. Det kom dålig statistik från Kina igen. Det är nästan som att vi hade glömt bort under någon månads tid. Och nu igen så är Kina i fokus. Hur ser du att det ser ut inför nästa år? Kina påminner väldigt mycket om USA. Kinas växelkurs har ju också dragits upp mycket mot alla valutor eftersom den har följt dollarn. Och det är ett problem idag för Kinas exportindustri, både med
export och med vinster. Men då drivs ju Kina, precis som USA, väldigt mycket mer av konsumtion. Så att i år har konsumtionen accelererat och tagit över, kan man säga. Men det är ett betydande omställningsproblem, för att det är väldigt, väldigt dåligt inom delar av industrin. Och det är inte så lätt att hantera det med räntevapnet. Då. Och det här betyder att Kina har en jobbig period att ta sig igenom. Men vi tror ändå att man kommer att klara av att hålla snittet på ungefär 6,5-7%. Men det kommer att vara en väldig skillnad mellan topp och botten. Vi kan säga att det finns sektorer som kommer att gå fantastiskt bra. Men att andra sektorer kommer att behöva backa ganska mycket här de kommande åren. Och det är ett nytt fenomen för Kina. Men du tror ändå att någon form av stabilisering i Kina, och det är mycket, ja, precis som i övriga världen, tack vare penningpolitiska... Mycket tack vare penningpolitik och också lite grann till följd av att man lyckades ändå hejda börsfallet i Kina. Vi har sett en enorm uppgång i bilförsäljning till exempel under hösten. Och det rasade ju som en sten under våren, bland annat till följd av fallande börskurser. Så att de är ganska duktiga på att stimulera igång konsumtionen, kan man säga. Och det är det som ska hålla Kina igång. Och då får vi helt enkelt finna oss i att investeringsutveckling och industri är ganska svårt. Vi kan väl titta på den grafen, för den som vi har när vi ser skillnaden mellan tillverkningsindustrin och servicesektorn. Det här är alltså som andel av BNP. Och service eller tjänsteindustrin går bra, och den ökar givetvis i andel. Känns ändå, är man lite onödigt oroad över Kina när man ser den här utvecklingen? Det är ju mycket av det som är negativt, det är ju, kan vi säga, spektakulärt och intressant att fokusera på, men det är ju faktiskt en hel del ljuspunkter i Kinas ekonomi också. Alltså, vi har kommit upp lika mycket på bilförsäljning på 3 månader som det tog oss 7 månader att falla, och det är en otrolig uppgång. Vi glömmer lätt bort det när vi fokuserar på det som är dåligt. Vi vill gärna undvika det som man ska oroa sig för, kan man säga, och fokusera mycket på det negativa. Så jag tycker det har varit onödigt negativt fokus på Kina, för det är ändå en hel del positiva saker som händer. 2015 var ju mycket, väldigt mycket nyheter kring just Kina. En sista graf som vi vill visa, det är arbetslösheten i Brasilien. För det här känns ju som att det skulle kunna bli nästa 2016 års samtalsämne. Den här grafen är spektakulär. Arbetslösheten går någonstans från knappt 5% till på väg mot 8% på väldigt, väldigt kort tid. Mm. Hur orolig ska man vara över utvecklingen i Latinamerika och framförallt Brasilien? Det är många faktorer, men naturligtvis först och främst fallet i råvarupriser. Men sen hade man ju en otrolig boom, och den drevs ju då av prisuppgångar på råvaror. Valutan blev stark, alla blev rika. Och man hade också alldeles för låga räntor, kreditexpansion. Och nu får man betala notan för alltihopa det här, kan vi säga. Och det syns på alla områden. Det går inte bra för gruvindustrin, men det kommer inte heller att gå bra för konsumtionen och investeringarna. Statsfinanserna har gått från överskott till ett kraftigt underskott, 10% av BNP. Och det här är nästan övermäktigt då att hantera. Och samtidigt står presidenten nu inför riksrätt, och vi har en otrolig korruptionsskandal. Så att det här är en väldigt jobbig cocktail. Centralbanken har ett inflationsmål, så att de sänker inte räntan när arbetslösheten går upp, utan de höjer räntan för att kunna pressa tillbaka inflationen. Och det man pratar om på finanspolitiken är inte heller stimulanser, utan det är att nu måste vi också skära i statsutgifter för att hantera budgetproblemet. Men det här är givetvis jättejobbigt för Brasilien, men det här är trots allt världens sjunde största ekonomi sedan jag kollade. Vad är risken att det får följder för den globala ekonomin? Det får naturligtvis, och det har haft följder. Det kan vi se på många svenska verkstadsbolag till exempel. De har tappat väldigt mycket försäljning på Brasilien. Och det är inte så lätt att komma ur det här heller. Vi har ännu inte sett en stabilisering i järnmalmspriset till exempel. Oljepriset är fortfarande på väg ner. Och innan det vänder så tror jag inte vi kan prata om förutsättningar för att vi ska komma tillbaka på tillväxt. Det bästa vi kan hoppas på för Brasilien är att det stannar upp någonstans här, att ekonomin bottnar ur. Alltså att nolltillväxt kanske är det bästa vi kan hoppas på egentligen. Mm. Det skulle inte jag tro på. Det är som du säger en väldigt stor cocktail av inte så mycket positivt. Avslutningsvis, Ryssland. Ni skriver att för att det ska ta fart i Ryssland så måste det hända något positivt med råvarumarknaden och råvarupriserna. För att få fart på tillväxten. Än så länge så är det ingenting som syns i prognoserna. Så att första delfrågan är egentligen,
Hur allvarligt är det för Ryssland, men framför allt kanske hur kommer det påverka Rysslands relation till omvärlden? Jag vet att ni skriver en del om det i rapporten. Det är en väldigt råvarudriven ekonomi. Det är lite lik Brasilien kan man säga, och även politiskt då. Alltså, vi har inte haft några reformer i Ryssland. Det är snarare så att man backar tillbaka. Vi har inte sett den här dramatiska uppgången på arbetslöshet än så länge för Ryssland. Men realinkomsterna faller ju kraftigt då, eftersom priser på allt importerat går upp. Så att, vi har också väldigt svaga förutsättningar så länge vi inte kan vända råvarupriserna. Och det är ingenting vi ser just nu. Och det här påverkar ju också Rysslands relation till omvärlden. Putin har ju, kan man säga, försökt att vända bort blickarna från problemen på hemmaplan genom att fokusera då på olika saker utanför Ryssland då. Krimkrisen, Ukraina, Syrien, Turkiet och de här sakerna. De har gjort honom populär, trots att han egentligen borde vara väldigt impopulär tack vare den otroligt dåliga ekonomiska situationen. Du, innan vi avbryter, du var här för några månader sedan. Är du mer positiv eller mer negativ till den globala världsbilden? Jag tror att tillväxtekonomierna i Asien är ändå det som kommer att bära upp delar av världsekonomin. Alltså, det är svårt att vara positiv på Brasilien och Ryssland, men det är inte svårt att vara positiv på tillväxtekonomierna i Asien. Kina stabiliseras och vi har sett det värsta på Kina. Och det tror jag man kan säga om en hel del andra ekonomier också. Vi är förhållandevis positiva också på Indien. USA går inte mot en acceleration i tillväxten, men det gör Europa tror jag, med hjälp av en svagare euro. Så lite mer positiv? Lite marginellt mer positiv. Okay. Det är bra. Då kan vi gå på julledighet. Skönt att höra. Det är alltid roligt att avsluta ett program på en positiv not. Så får vi se igen om 3 månader när vi hoppas att Janne kommer tillbaka. Vi är tillbaka som vanligt vid lunch 11:15. Tack.